Idag har jag kommit till Andøya på den här roadtrippen i norr. Står rätt utanför ett koncern som heter Andøya Space. Hvis du lurer på hva som skjer her inne og i området rundt der jeg står, så bli med. Jeg skal snakke med konsernsjef Odd Roger Enoksen, som skal fortelle oss både om dagens aktivitet og det jeg vil kalle mildt sagt ambisiøse planer for fremtiden her på Andøya for et svært så internasjonalt selskap. Andøya Space ble jo etablert tilbake i 1962 av Forsvarets forskningsinstitutt for å mer om hva var det som påvirket kortbølgenettet, kommunikasjon i nord. Det var egentlig starten på det hele. Men nordlysforskning har jo ved hjelp av raketter har jo vært hovedaktiviteten i snart 60 år. Og så har man gjennom utnyttet den kompetansen, beliggenheten og infrastrukturen som har blitt bygd opp i løpet av disse 60 årene, så har vi også klart å utvide fra forskning ved hjelp av raketter til stadig nye forretningsområder. Andøya Space Education, som er ett av selskapene i konsernet, har mellom 5 og 6 000 kursdeltakere innenfor romrelaterte fag. Høyskole, universiteter, videregående skole, lærere, både i Norge og i Norden faktisk. Forsvaret er en stor kunde på testing av våpensystemer, missiler, alt fra på havet til i lufta, hvor selvfølgelig vi har en Norge som kunde, norske forsvaret som kunde, men det er vel faktisk det tyske forsvaret som er våre største kunde i dag, og som gjør testing utenfor Andøya. Vi er stor på droner, og har vel sånn alt i overkant av 70 dronepiloter på landsbasis, som er sertifisert og flyg på Andøya Space sin lisens og godkjenning. Så det blir en ganske mangfoldig aktivitet, og så holder vi jo nå på å bygge opp det som kanskje er mest spennende, Andøya Space Orbital, som skal ha ansvar for oppskyting av satellitter, som er et stort prosjekt som vil ta Andøya virkelig i front i Europa innenfor space. Ja, hva er det nye med det senteret du bygger opp nå, eller den teknologiparken som det kalles? Ja, det er... Det har jo skjedd enorme ting innenfor satellitteknologi de siste årene, hvor satellittene blir mindre, de blir billigere å bygge, og det blir stadig flere av dem, og stadig flere anvendelsesområder innenfor jordobservasjon, kommunikasjon, er jo de to største områdene. Og blitt fra å ha vært institusjonalisert, kan du si, hvor det er NASA, det er ESA, det er de store nasjonene som har vært satellitteiere, så er det nå blitt mer og mer kommersialisert, og stadig flere satellitter som skal skytes opp. Andøya ligger veldig gunstig geografisk til for å gjøre dette, for de fleste av denne type satellitter går i såkalt polar bane. Og, så beliggenheten vår er på nytt igjen et av de store fortrinnene våre, i lag med den kompetansen og erfaringen som er bygd opp her. Så fikk vi jo godkjenning i Stortinget i fjor for tilførsel av ny egenkapital for å bygge opp denne basen. Ja, for det er ganske tung investering. Liksom. Ja, det er en milliard. Sånn grovt regnet, så er det en milliard i investeringer. Vi kan ikke gjøre det her som vi er lokalisert i dag på nordspissen av Andøya. Vi har for liten plass, rett og slett. Så vi etablerer oss 3,5 mil lenger sør på vestsiden av Andøya i nærhet av Nordmela, som ligger veldig gunstig til. Og planen er første oppskyting i 2022. Vi har kort tid, stram program, mye jobbing, masse flinke folk som nå er i sving for dette til. Er du i rute tidsmessig med dette? Vi er litt sen. Vi er det. Det har tatt lenger tid å få prosjektert grundig og få alt på plass sånn som det skal være før vi setter spaden i jorda. Jo bedre vi er på planlegging før vi begynner, jo mindre risikoen for at vi gjør noen feil underveis. Og dette er jo nybrottsarbeid, sånn at det tar tid. Du er jo fra før en veldig internasjonal bedrift. Det beskrives jo bare med det kundegrunnlaget du har. Men også blant de ansatte her på Andøya er det jo et ganske internasjonalt miljø. Ja, det er det. Vi har... Nå er jeg faktisk usikker på hvor mange nasjonaliteter vi har representert her, men det er vel 7-8, tenker jeg, ulike nasjonaliteter blant de ansatte. Og absolutt et veldig internasjonalt, og vi merker det jo også på at
Nu är det så pass många engelskspråkliga som jobbar hos oss och jobbar med oss också inlejd att det blir ju mer engelsk som blir arbetsspråk. Så det är i tillägg till att vi ju stort sett hela kundegrundlaget våres är internationellt. USA, NASA är största kunden våres, Tyskland god nummer två, Japan, stora delar av Europa är kunder här. Så det har ju självklart också betydning i förhåll till både rekrytering och Hvordan är intressen bland norska studenter? Är det många som väljer den vägen? Ja, det har närmast exploderat de sista åren och det är säkert många grunder till det, men jag tror att den växten vi har haft och den utvecklingen och de framtidsutsikterna som är för Andøya också har varit kan ställa att intressen ökar. Och vi märker det ju bland studenter som är på besök hos oss och tar kurs här att det är många som har lust att komma hit och jobba. Vi har gott sökegrundlag på alla stillingar. Vi växer ju kvart innaste år. Passert på årsskiftet var vi 110 och vi vill väl i löpa detta året i alla fall passera 130. Så vi har när den nya teknologiparken står färdig, många ansatta har du då? Jag tror ser vi framåt slutet av detta 10 år så är vi i alla fall 250. Vi är ju sån röfflig 4600 inbyggare i Andøy så som arbetsplats så vill detta en kommer till att vara den största arbetsplatsen framöver, tror jag. Det är ju någon andra spännande projekt i Andøya också. Men vi kommer nog till att vara omtrent lika många ansatta i Andøya Space som det vi har i försvar idag på Andøya. Så har ju hela Norge varit igenom och står fortsatt i en pandemi som också präger både det norska marknaden och det internationella marknaden. Märker du det på framdrift på nya projekt eller i daglig drift? Ja, vi gör det. Vi märker det på utsättelse av projekt. Hela världen har ju mer eller mindre varit nedstängt så att de raketprojekten som skulle gå i fjol, där har ju NASA suttit på hemmakontor och har inte fått möjlighet till att bygga upp varken instrumentering eller motorer och allt det som ska till för att genomföra projektet. Så vi märker ju en betydlig nedgång i omsättning i fjol. Vi märker också försenkelser på projektet. Nu är det så att för vår del så blir ingenting av detta cancellerat. Det blir egentligen bara skjuvd ut i tid. Och kämpa ett eller annat tidspunkt tillbaka. Men vi märker 2020 väldigt gott. Ser du det också på bundlinjen för 2020? Ja, vi gör det. Så, 2020 har vi kämpat, vi är självklart nu inne i en period med regnskapsavslutning, men det blir negativt resultat i 2020. Hur hanterar du som koncernledare en sån situation då plötsligt marknaden ditt närmast snus upp ner på dagen? Vi är ju självklart i motsättning till många andra i den heldiga situationen att en del av verksamheten våres är ett samhällsmässigt uppdrag som också är finansierat över statsbudgetet. Och hur vi trots allt har en viss basisfinansiering. Det är inte på långt när nog till att, alltså vi är avhängiga av betydliga kommersiella intäkter. Men vi har en viss basisfinansiering och det hjälper ju i betydlig grad på i tillägg till att vi håller på med utvecklingsprojekt som gör att vi har arbete i massvis till de allra flesta, själv om att vi inte har kunderna inom. Så det har egentligen bara varit att skruva om och jobba med framtidsrätta ting och ja, rätt och sagt nya projekt, nya aktiviteter. Alltså. Den första raketten som skyddes upp på det nya fältet, vad ska den göra? Det är sannolikt inte gott att säga för att vara helt ärlig. För jag vill tro att den första kommer till att vara en ren test för att verifiera att den bärraketten fungerar som den ska. Jag kommer säkert till att vara med en satellit ombord, men det kan bli en studentsatellit eller ett eller annat experiment utan, ja, kommer man välja till att ta lite risiko. För det är ju så att det marknaden vi ska in i nu och det vi ska göra är stort sett med också hur kunderna våra utvecklar nya bärraketter. Det är europeiska sällskap som nu bygger bärraketter för att skjuta upp små satelliter. Och de ska testas, de ska verifieras att de träffar den ban de ska och att de fungerar som de ska. Så jag tippar att den första, i alla fall de par första, det blir rena tester. Hvis vi då ser på den kommersiella biten, vad tror du är? Det blir helt säkert gjort observation. Ja. Som berättar oss vad? Allt från meteorologi,
til bevegelser i forhold til rasfare, altså overvåkning av fjellformasjoner. Det kan være oljesøl, det kan være alt som går på klima, miljø, altså jordobservasjon brukes jo i innenfor nesten alt av kartlegging av verden og i dag, sånn at jordobservasjon er jo det store feltet. Som nummer to kommer jo kommunikasjon, altså alt fra mobiltelefoner til GPS som navigasjon og den type ting. Uten satellitter og uten rominfrastrukturen så stopper verdenssamfunnet fort opp. Alt fra banktransaksjoner til det å kunne snakke på telefon med hverandre. Det er avhengig av infrastruktur i verdensrommet. Du har akkurat sett en ny episode av The High North Tour 2021. En reportasjereise i Arktis og nordområdene. På jakt etter historier fra nord. Følg med, det kommer flere. Mitt navn er Arne O. Holm, sjefredaktør i highnorthnews.com.